Ja, du kollar på partiprogrammet och i sommar så har vi kunnat följa rapporteringen om våldsvågen i Gaza. Och få utrikespolitiska frågor väcker lika mycket känslor som den om Israel och Palestina-konflikten. Den internationella kritiken mot Hamas har varit stark, liksom kritiken mot Israels agerande. Samtidigt med kritiken mot Israels agerande så har det också blossat upp judehat och antisemitism. Också i Sverige så berättar judar om att de undviker att använda religiösa symboler för att undvika trakasserier och hot. Vi ska prata mer om det. Men först, Lena Melin, så vänder jag mig till dig. I helgen så publicerade vi en seriestripp som fick väldigt mycket kritik. Kritikerna menade att den var antisemitisk och visade på en rasistisk stereotyp av judar. Vi avpublicerade den. Men varför publicerar vi den? Ja, det, alltså, för att säga som det är så håller vi på att utreda frågan. För vi vet faktiskt inte riktigt varför den hamnade där den hamnade. Det skulle, borde den inte ha gjort. Och det är en elektronisk rutin som vi måste se till att den funkar på ett mycket bättre sätt än den gjorde den här gången. Kommer vi se över våra rutiner på något sätt i och med det här? För det här är uppenbarligen någonting som inte skulle hända. Vi utreder vad som händer, men kommer vi se över rutinerna så att det här inte inträffar? Absolut, det här var en ganska ny rutin och den brast. Och det var jättedåligt, vi borde aldrig ha publicerat den här strippen. Men jag törs lova att just det felet kommer vi inte göra om igen. Mm. Tack så mycket, Lena Melin. Ja, i somras så berättade Judiska centralrådet om hur anmälningarna om hot och trakasserier strömmar in. Flaskor kastades nyligen mot rabbinen i Malmö och synagogan har också vandaliserats flera gånger. Det har gått så långt att judar pratar om att faktiskt lämna Sverige. Hur ska vi stoppa det här växande hatet? Det ska vi prata om nu. Jag säger välkommen till Erik Ullenhag, integrationsminister. Tack. Välkommen också Jonathan Lehmann från den antirasistiska tidskriften Expo. Och välkommen till dig, Isabel Sommerfeldt, som är juridikstuderande. Mitt i en tentaperiod. Vi är jätteglada över att du har kommit hit. Isabel, du är aktiv i judiska församlingen. Berätta, hur upplever du stämningen idag? Det är precis som du säger, så är det faktiskt första gången i mitt liv som jag träffar på andra judar som faktiskt pratar om att vi kanske inte har en framtid i Sverige om det fortsätter så här. Och det har varit en uppväckning för mig också. Jag tycker att det är väldigt obehagligt att det har gått så pass långt. Och det är många som funderar på det. Så det är inte bara någon enstaka. Vad har du mött av, eller vad, de vänner som du har, vad är det man möter? Det är många som varit utsatta för olika diverse glåpord. Man går med davidsstjärna på sig om man vågar. Så det har hänt att folk har gått från församlingen och folk har skrikit judesvin efter den, bland annat. Jag själv har inte råkat ut för det, peppar, peppar, men däremot diverse baktalanden på internet och liknande. Mm. Det finns ju en stark antirasistisk rörelse idag i Sverige också. Du skrev nyligen en kolumn som var intressant där du menade att det här engagemanget är ganska svalt när det kommer till just judar som utsätts för rasism. Hur tänker du kring det? Nu har det ju varit fokus legat på kriget mellan Israel och Hamas. Till nästan 100%. Och jag känner som det ofta blir då när antisemitismen får en ökar under de här perioderna då, eller syns mer ska man säga än annars. Det känns inte som att fokus har legat på det, utan man har liksom på något vis inte velat ta i det här med antisemitism, utan istället har jag, när jag påpekat det, blivit påhoppad för att jag vill bara försvara Israel och påstår att allting är antisemitism. Mm. Det är väldigt sorgligt att man inte ens kan ta i den debatten utan att det blir Israel och Palestina-politik. Jonathan Lehmann, jag ska vända mig till dig. Brittiska The Guardian säger att antisemitismen inte har varit så här stort sedan problem i Europa sedan andra världskriget. Varför sker det just nu, skulle du säga? Om det är det värsta sedan andra världskriget, vi har haft situationer också med judar som har tvingats bort under efterkrigstiden från Polen till exempel. Så att det där är lite vanskligt och det kommer fram många gånger, men det är en mycket allvarlig situation, och i västeuropeiska länder så är det en situation som kanske kan vara den värsta. Och varför det här händer? Det är det för att det är en antisemitism som finns där som triggas av olika saker. Och i Västeuropa framförallt triggas den av Israel-Palestina-konflikten. Så när den sätter igång så är det
eller när den intensifieras med krig där, så ser vi också då hur det blir hatbrott, olika antisemitiska uttryck med liksom man liknar Israel vid Nazityskland, man framhäver massa olika antisemitiska konspirationsteorier, man håller judar kollektivt ansvariga och sådär. Så det är en antisemitism som är ful i vanliga fall på grund av nazismen, på grund av förintelsen, men som när man kan knyta det till Israel-Palestina blir politiskt gångbar i vår del av världen på ett annat sätt. När politiker pratar om rasism så tar man ofta ett brett grepp och man pratar om all form av rasism. Borde vi tala mer om specifika rasistiska yttringar? Finns det något att vinna på att man faktiskt pratar specifikt om antisemitism, specifikt om islamofobi? Det skulle jag säga. Det finns ju både skillnader och likheter. Man skulle kunna prata om båda de bitarna. Och antisemitismen har något unikt. Och det är just det här med att den är en sorts alternativ förklaring till hur världen är beskaffad. Och det är därför den lockar massa olika politiska opinioner från olika håll. Till och med olika krafter som står emot varandra, anklagar varandra för att vara styrda av judarna och sådär. Så att det är en tankefigur man kan använda från massa olika håll. Och den är speciell därför att den handlar om, det är liksom förment att man sparkar uppåt, man angriper eliten som judarna. Och det är det vi ser väldigt mycket i den här franska antisemitismen som finns. Det finns någon sorts antijudisk folkrörelse i Frankrike där judarna ska vara liksom eliten till exempel. Så att antisemitismen är unik på det sättet, att judarna styr världen enligt det här tankevärlden. Erik Ullenhag, i förra veckan så beviljade regeringen 2 miljoner kronor till judiska centralrådet. Pengar som ska gå till ökad säkerhet helt enkelt för den judiska minoriteten. Är det tillräcklig åtgärd för att bekämpa antisemitismen? Nej, det är det inte. Det är djupt tragiskt att pengarna behövs. Jag kom just för ett samtal med judiska synagogan i Göteborg. Och där berättade en pappa som har en 11-årig dotter att han för sitt första gång i sitt liv hade sagt till henne när hon åkt på lägen över sommaren att säg inte att du är judinna. Och den rädslan som ligger bakom att säga till en 11-åring att förneka din identitet, den är på allvar. Det är klart att det räcker inte med 2 miljoner till judisk säkerhet, men en ganska viktig signal om att judar i Sverige är inte ensamma. För jag träffar rätt många som känner en stor sorg över att det är så få som säger ifrån just när det är judar som drabbas. Att bevilja pengar, det är ju en sak. Men vad kan du och regeringen, politiker, göra för att minska antisemitiska fördomar, att det ökar på sikt? Viktigast att vara glasklar i den grundläggande delen om alla människors lika värde. Att peka på att det är fullständigt oacceptabelt att göra judar i Sverige skyldiga för vad Israels regering gör. Det kollektiva skuldbeläggandet ska vi inte ha. Att det är djupt sorgligt att vi har ett flöde på sociala medier idag som ropar på gaskamrar, som ropar på Hitler, att ständigt försöka höja rösten. Något annat som hände i somras som var väldigt tråkigt, det var ju, jag tillhörde de ett antal 10 000 människor som gick i Pride-paraden. Det var också en ganska stor judisk grupp som gick i Pride-paraden. När den gruppen kom som demonstrerade för alla människors lika värde, så tystnade åhörarskaran i delarna i Stockholm på någon slags protest mot judar, och mot det, de menar väl det som sker i Israel. Det är djupt allvarligt ifall goda människor är tystna i den här situationen. Jonathan, Isabel, vad säger ni? Vad kan politiker göra mer än att ge pengar för att öka säkerheten? Vad säger du, Jonathan? Det behövs flera olika saker. Det här med säkerheten är en del. Sen så är det också med att polisen kan hantera hatbrott och ordentligt, bedöma vad som är hatbrott och så vidare, och också utreda fler, och att det blir fler fällande domar där. Det är det ena. Sen är det utbildningsinsatser också, lärarfortbildningar och också utbildningsinsatser som kommer ungdomar till del också, där man kan försöka förändra de här attityderna på sikt. Så det är några av de bitarna som krävs, och tydliga fördömanden också, för det sänder tydliga signaler. Isabel, känner du att politikerna tar den här skräcken på allvar och hoten som framförs och våldet? Vissa få politiker gör det, bland annat Erik som är här idag som alltid pratar om antisemitism. Men tyvärr, och det är där lite jag la min kritik framförallt i min krönika som handlar om att folk är tystna. Där menar jag att det finns en tystnad hos våra ledande politiker som inte är, det är inte okej någonstans. Det här borde ligga på vår statsministers bord. För det här handlar om allas rätt till liv i Sverige och till trygghet. Vare sig man är muslim, jude, kristen eller vad man än är.
Vi ska kunna leva tryggt i Sverige, och det är våra politikers ansvar att ta den frågan på allvar. Erik Ullenhag, redan 2012 så besökte president Obama särskilda sändebud för att övervaka och motarbeta antisemitism. Hanna Rosenthal, Malmö då, för att man var oroad över den växande antisemitismen i Sverige. Men varför har det varit så tyst från Fredrik Reinfeldt? Vi har gjort väldigt mycket från regeringens sida. Mycket av det som efterlyses här gör vi. Vi gjorde en särskild satsning mot antisemitism och islamofobi i Malmö. En lärarfortbildning som spelar rätt stor roll för att förändra värderingar. Därför att då ser du också att det, även om det finns skillnad med antisemitism och islamofobi, så finns det samma förvirrade tankestrukturer bakom dem. Man tror att judarna ska ta över världen, eller man tror att muslimer ska flytta till Europa, ta över Europa. I de värsta konspirationsteorierna i hatet mot muslimer, då är det ju så att då är det som judarnas fel även den gången, för det är de som har skickat muslimerna till Europa. Att ha den långsiktiga arbetet är viktigt. Sen så var det ett sorgligt misslyckande i ledarskapet i Malmö som låg bakom hand när Rosenthals besök. Därför att där var det även de ledande lokala politikerna som hade sagt att judarna i Malmö borde ta avstånd från Israel och minska antisemitismen. Och då är man på ett sluttande plan när man på det viset kollektivt skuldbelägger människor. Där säger jag tack till dig, Erik Ullenhag. Tack också till dig, Jonathan Lehmann, och tack Isabelle Sommerfeldt för att du kom hit.